Välkomna tillbaka till Delfinens ishall i Luleå och elitseriepremiären i ishockey mellan Luleå Hockey och Leksands IF. Det är Luleå som leder efter den första perioden. Ett mål mot noll. Målskytt Thomas Berglund, framspelad av nyförvärvet från Boden, Thomas Holmström. Vi ser målet här. Målvakten Hedberg är på en utflykt. Holmström raggar åt sig pucken och Thomas Berglund får två chanser. Den andra förvaltar han så där. Där kanske Hedbergs lagkamrater skulle skrika åt honom. Han ser alltså inte Holmström som kommer i ryggen. De gjorde nog det, men för sent antagligen. Och påpassligt av Holmström som alltid kliver rakt fram. Dessutom visste han ju att han inte får tackla målvakten i det läget. Även om målvakten då har pucken på klubban. Så att det är lite listigt att komma i ryggen och glida mellan Hedberg och Sargen och få loss pucken och få med sig den och lägga fram en så fin passning. Men visst fick man det förr i världen, tackla målvakten om man var puckförare? Ja visst. Den regeln är borta nu, så att nu får man aldrig tackla målvakten. Det är 5000 åskådare i Delfinens ishall. Publikrekordet lär ligga kring 5,5, 5,6, men man tar inte in riktigt så mycket folk i Delfinen längre. Det är dags för nedsläpp för den andra perioden. Vi ska se om Wayne Fleming kan få lite fart på sin första femma i Leksand. Både jag och Bosse Berglund hade väntat oss lite mer av Per-Erik Eklund, Thomas Forslund och Andy Schneider. Nyförvärvet från Ottawa Senators. Nummer 17. Luleå har i stort motsvarat förväntningarna, fört matchen och alltså gjort matchens hittills enda mål. Nu ska vi se vad Per-Erik Eklund och Andy Schneider kan hitta på. Här kommer Schneider. Forslund skjuter i ribban via Myllys klubba. Ja, det var svar på tal det. De har fått sig en uppsträckning av Fleming. Jag kan nästan misstänka det. Att det har haglat en och annan glosa i Leksands omklädningsrum i paus. Vilken start av Schneider och kompare. Batcha. Gargus Batcha. Thomas Olsson. Schneider. Batcha. Mot Micke Holmberg. Får in pucken på mål. Två skott redan från Leksingarna. Gått en minut. Peter Nordström jagar. Nummer 19. Mikael Holmberg. Aggressivt Leksand i periodstarten. Nordström hakad av Rosén. Pucken loss. Dåligt skott av Mats Lust. Skottläge för Jan Lindmark. Skjuter där. Rosén får liggande pucken på sig. Holmberg. Leksand fortsätter ligga på. Turesson jagar mot Petter Nilsson. Hård forecheck. Holmberg skjuter. Myllys räddar. Ser inte pucken. Den fladdrar iväg. Och en mycket, mycket bra start av Leksand i den andra perioden. Aggressivt, hög forechecking. Ja, helt annan inställning och chockar Luleå lite. Hurtig bara slänger iväg pucken i mitten till Holmberg. Larvigt. Men det är väl som du säger, Fleming har varit på dem och sagt till att man kan inte stå still och spela hockey och vänta mitten, utan man måste fram och göra så att saker och ting händer. Det är vad Leksand gör nu. Åkerblom. Tungt skott av Niklas Nordqvist. Nordqvist Lundin. Holmström. Luleå lyckas hålla i pucken en stund då. Lugna ner spelet lite. Förlorat lite på den här tempoåkningen som Leksand bjuder på. Bra skridskåkning här har nu Luleå en möjlighet i Sverige. Pucken står över Stefan Nilssons klubba.
Luleå fick helt plötsligt ett 2-mot-1-läge. Och trots att isen var nyspolad så hoppade pucken fel för Stefan Skuggan. Kanske försökte lägga ett flickpass. Ibland händer att pucken studsar till och det gjorde precis det läget. Lite otur. Bra intentioner. Mycket lång sekvens av flytande ishockey utan spelavbrott. Forslund jagar. Lars Modig. Där hamnar pucken hos sekretariatet efter 3.51. Och vi konstaterar då att det är bättre fart på Leksand i andra period. Ja, i princip kan man väl säga att även om Leksand hade lite spel så hade man inga riktiga målchanser i första perioden. Här har man skakat fram en 2-3 riktiga chanser på 4 minuter istället. Men man har ju också förlagt spelet i Luleås försvarszon. Ligger på mycket mer än man gjorde i första perioden. Skulle vilja se lite mer av Pelle Eklund däremot. Erik Eklund vinner tekningen. Batcha mellan benen och Thomas Jonsson har skott. Läger pucken, hoppar. Så spelar han och så är det mål. Nej, Schneider, målvakten räddar. Andy Schneider, jätteläge med backhand visserligen. Men Luleås får pucken på sig offside. Det händer mycket under starten av period nummer 2. Bra tekning av Erik Eklund. Listig passning från Batcha och en listig passning också från Thomas Jonsson gav Andy Schneider nummer 17 kast. Kortskjutar Jonsson och får ut en Luleåspelare och friställer Andy Schneider. Jonsson hela tiden, varje gång han har pucken tycker jag att han gör bra grejer. Även i försvarsbord när han spelar upp. Han är duktig på att välja mellan om han ska spela pucken eller dribbla. Jonsson som nu är 4 år gammal, men enligt Leksingarna bättre än någonsin. Han har ju ändå varit med och vunnit Stanley Cup. Nieminen är fast. Peter Nilsson har tappat hjälmen. Holmberg just åker med hjälmlös som han är. Där är Nordström och Luleås räddar med klubbhanden. Jarmo Myllys skanderar hemma fansen. Där var Peter Nordström. Han spelade division 2 hockey i fjol minsann. Inte division 1 utan division 2 hockey. Division 2 Västra B med Munkfors insatt. Nummer 19 Peter Nordström i Leksand. Ja, Luleå har ju verkligen fått visa varför många experter tror på Luleå i år. Mycket duktig målvakt, följsam, läser spelet. Ja, ett par viktiga räddningar här i andra perioden av Jarmo Myllys. Leksand fortsätter att ligga högt. På något sätt som att Luleå är lite förvånad över att Leksand kliver fram här. Svårt att få upp spelarna att stämma. Får inte loss någon folk. Kommer inte ut med pucken med fart som man brukar göra. Det är bara den här tunga kedjan med Johan Rosén och Nieminen och Hurtig inne i Luleå. Så man får lite tryck i Leksands zon. 3 tunga anfallsspelare. Ström jobbar mycket bra, när Strömvall med sig, Strömvall tar pucken och skjuter där. Ja, vilket jättejobb av Holmström.
vallar i sargen och stöter fram klubban, snuvar Lodin på pucken och serverar den på guldkort, Johan Strömvall. Silverbricka brukar man säga, men man kanske ska säga guldkort också. Ja. Ja, det är fint. Johan Strömvall, framspelad av Thomas Holmström från Boden, som är en riktig drömspelare. Hans andra poäng i elitseriepremiären. Två målgivande passningar, Luleå leder med 2-0. Det kan straffa sig att ligga på högt. Helt klart, man det är ju känslig för kontringar, precis som i den här situationen. Kommer ut så har man ett 2-1 läge. Snuvar en back så blir det direkt farligt. Och det är det tränarna vill undvika genom att vänta i mittzonen. Ja, det är så många lag gör numera att man ställer upp i 1-3-1-system. De flesta elitserielagarna ställer ju upp och väntar i mittzon när motståndarna får kontroll över pucken. Och det gör ju att det blir lite statiskt. Det blir lite tråkigt. Strömvall tyckte att har man gjort mål så kan man gå och duscha sen. Då har man gjort sitt. Ja, det var inte bra, för att lämnar man rinken så har man säkert en allvarligare skada. Det är möjligt att han måste ut och sy något. Han gick ensam. Men Dotton kanske är där redan. Han ska gå och vänta in i omklädningsrummet. Strömvall ur spel. Vi hoppas att det är tillfälligt. Han kanske fick något rapp där i samband med att han åkte sig fri. Era Luleå. Det är tydligen en skada i ansiktet. Det blöder från munnen. Leksandspressen kom av sig dessutom. Det gjorde 2-0-målet. Det var inte det resultat Leksand hade hoppats. Det måste vara tungt. Det kostar ju rätt mycket, va? Man drar på sig mjölksyra och man ligger på pumpar och så får man ett mål i häcken istället. Ja, det ser bra ut, men kanske inte är så bra som det ser ut eftersom man blir lätt offer för kontringar. Och kontringar är oftast mycket farligare än ett statiskt spel i anfallszon. Siffror på det numera. Alltså, det är roligt att se när ett lag får checkar. Svärmar runt kassen. Här kommer Rosén för Luleå. Se vad stark han är. Det är en liten Renberg. Nieminen missar. Och så vänder det då, så det är en riktig raggarhockey. Nu svänger åt andra hållet till Marcus Turesson. På backhand kan han droppa. Han spelar och så spelar han 70 matcher utanför. Och det händer mer på de inledande 7 minuterna än vad det gjorde på hela första perioden. Ja, den där typen av ishockey gillar ju inte tränarna. När man byter chanser med varandra. Men det är härligt att se. Det är då ishockey är som allra bäst för publiken. Sedan pressar sig mellan Baccia och sargen och kommer loss. Titta på Holmström. Ja, det är en härlig spelare. Aggressiv och bra med pucken för att vara så stor och tung. Aspirant på årets rookie. Lugna nu, Bosse. Vi har lirat 28 minuter av elitserien. Ja, man ser mycket bra ut. Mylly snabbt igång med spelet. Klubbteknik, bra skott också av Forslund. Men Myllys räddar på nytt. Jag såg lite av Perik Eklunds storhet. Rapskridskåkning. Fina handleder. För en avvaktande Luleå-utvisning. Lodin fintar skott. Schneider. Kocken kvar i anfallszonen. Leksand har sett in en extra utespelare. Målvakten är borta. Thomas Jonsson i point position. Han höjer klubban, han skjuter. Nej, skottet blockeras. Forslund. Där blockerar också Myllys.
Och ska vi då administrera en utvisning på hemmalaget. Och klockan stannar på 9:19 av den andra perioden. Är det en slashing på? Här är fasthållning bakom målet. Håller fast klubban. Och det får man inte göra. Och sin egen. Nej, motståndarens klubba då förstås. Som sagt, jag såg lite av Pelle Eklunds storhet just att på små ytor ändra fartning. Här får vi se den situationen igen. Håller fast klubban. Snyder. Det är ganska tydligt när han står och håller i. Och de fibrar domarna. Destruktivt spel och så ska man åka ut på. Men det är Eklund som alltså, just den här att lägga fram de här fina passen. Det är det han är känd för. Flytta sig sidled, ändrar åkriktning och lägger fram den då till Forslund som får direktskott, men det tar i burgalen. Men det är för långt mellan sevärdheterna från Eklund. Strömvall som hade bitit sig i läppen och blödde lite grann hade också mycket riktigt fått ett rapp i samband med det där målet han gjorde. Han har fått ett brott på ett finger och kommer inte att spela mer i den här matchen. Tråkigt för Luleå och allra tråkigast för Strömvall. Det gör rätt sånt att bryta ett finger. Sen hänger det på vilket finger det är när det gäller när han kan komma i spel igen, så att säga. Det behöver inte betyda att han är borta. Nej, väldigt länge. Jag hoppas att det bara är någon spricka och kan tejpa ihop fingret. Bara om 2-2, det kanske inte är så farligt. Ta tillbaka på en vecka. Jag försöker Leksand toppa upp lite med Forslund och Eklund. Holmberg, kedjan. Jonsson som back och Lodin. Blandar lite Wayne Fleming. Det där är alltså inte Wayne Fleming utan Lars Ostenbergström. Luleås nya tränare. Luleå som hade finsk i båset i fjol. Forslund. Lodin. 1,5 minut kvar av utvisningen. Det där är fräckt av Micke Holmberg, men Leksand är vid tekningen också. Man brukar köra den här så kallade bossy-varianten. Här kommer Eklund in. Det är fräckt. Bryta in på mål och försöka lägga in den. Se om de försöker bossy-varianten här igen. När Eklund då drar tekningen bakåt så åker Thomas Forslund från ena cirkeln. Den andra åker rakt igenom cirkeln och får den då på andra sidan. Se om det lyckas. Luleå var då inte med på det första gången. Det blev mer tilltrasslat den här gången. Det är bra jobb av Pelle Eklund på nytt. Och så hålls Forslund fast. Lodin. Forslund. 1 minut kvar av utvisningen. 2-0 står det till Luleå. Och så in framför mål igen. Spelade ganska bra ihop Per-Erik Eklund, Forslund och före detta Färjestads och Örebro-spelaren Mikael Holmberg. Ett av 9 nyförvärv i årets växt. Per-Erik Eklund fortsätter att jobba bra. Hålls fast av Kutschera. Lodin. 1,5 minut kvar av utvisningen. Eklund. Holmberg. Bra Leksandsspel. Jonsson får inte riktigt tag i pucken. Får inte Stefan Jonsson heller. Så är det Holmström mot Jonsson i kamp utanför bild och skott av Holmberg. Och Müller storspelar. Bra jobbat av Thomas Jonsson som rappas över armarna och så spelar han. Holmberg. Bra spelat var i pucken. Müller har den inte. Pucken ligger i målgården. Den står Müller och pucken ut i zon. Och Leksand spelar bra powerplay. Jag tycker nästan synd om dem att de inte får utdelning på det här. Mille storspelare står rätt hela tiden. Tvingar Leksand till svåra saker framför målet. Stefan Nilsson.
väl offensiv lite mer. Så att åka fram och stänga en spelare i anfallszon brukar ofta resultera faktiskt i en interferens. Då man är inte lika hård i försvarszon. Såg jag också när Leksand hade 5-4 spel. Holmström var på Thomas Jonsson och attackerade och hade näven upp i ansiktet på Jonsson. Så suna till lite och gav han en rak höger. Men delakt den här Holmström. Det är en bra lirare, men han kliver alltid fram och fullföljer tacklingarna och upp med armbågar och handskar. Det är en otäckt spelare för motståndarna möta. En sån som man älskar att ha ett eget lag, men som alla motståndare hatar. Ja. Det här är en fin uppvisning. Det är en utvisning också. En avvaktande sådan. Ja, det var en Max som åker ut. För en tripping. Det blev Leksandspelarna lite stillastående. Och Luleå vill ha straffslag. Men så klar var väl inte chans? Nej, han kom inte riktigt loss. Det skulle ju vara en solklar målchans. Det är en utbyten som omsättas i en straff. Och det var ingen riktigt solklar målchans. Det är backen Modig som nästan tar sig runt Örjan Lindmark. Det är fränt. Bryta in på mål, då skapar man alltid farligheter. Det är framför målet. Allting händer. 12 minuter av andra perioden. 2-0 för Luleå Hockey mot Leksand i elitseriepremiären i Delfinen i Luleå. Och det är en spelare utvisad för vardera lag. 4-4 på isen. Stefan Nilsson skjuter. Målvakten har pucken. Johan Hedberg. Stefan Nilsson. Luleå kille. Som hade några fina år med landslaget. Har väl gjort ett 30-tal landskamper. Men har ingen titel. Inget VM eller OS eller sånt. Spela de år som Sverige inte har blivit världsmästare. Och det är inte så många. Nej, det är lite otur. Har vi varit lite upp och ner också i sin form. Jag skjuter den rakt på Mats Lust. Åkerström. Kutschera. Turesson faller. Rätt mycket brottning i Leksands zon och vi får 2-2. Marcus Turesson. Hittar han någon att droppa pucken till. Han lägger den till Batcha som är stor och stark. Går han hela vägen in. Det gör han. Och han skjuter på Myllys benskydd. Skuggan dras ner. Och Marcus Åkerblom kommer att åka ut för en fast hållning. Ja, det var rätt mycket brottning ett tag. Hetsigt i närkamperna och spelarna försöker ju att spela på gränsen. Men det här är lite för uppenbart att det inte i zon att göra såna här grejer. Det brukar straffas och nu har ju faktiskt Luleå en jättechans här att man blir 4-3. En minut. Mycket ytor att spela i Leksands zon. Marcus Åkerblom ut efter 12.51. 12.12 åkte Örjan Lindmark iväg till utvisningsbåset. Luleå sitter där sedan en minut tillbaka. Robban Nordberg. Fyra mot tre för Luleå i rött och svart. Sjölund, spelar pucken i zon. Johan Rosén får inte tag i den. Åkerström har tur. Får pucken på handsken när Eklund försöker lyfta ut den. Slarvigt av Eklund att inte få ut pucken i det läget. Det kan straffa sig 4-3. Utmärkt läge att göra 3-0. Åkerström, Mattias Sjölund.
Ja, det är vackert. Och Mika Nieminen. Mästare på små ytor. Och sen där framme. Titta vad snabb han är med klubban i speluppfattningen. Snabba handleder när han passar. Och passen snabbt. Och då talar Bosse Berglund inte om Johan Rosén som i och för sig är en god spelare, utan om Mika Nieminen som är Luleås speciella trollkar när det gäller att leverera passningar. Då är det 40 och Mika Nieminen. Nieminen. Ja, han var skymd. Ja, vi har han i. Ja, där är höger bildkant. Rosén sänker klubban och får den precis på bladet. Nieminen som alltså är svensk medborgare sedan några dagar tillbaka för att kunna spela elitserien i hockey i Sverige. Utlänningskvoten fylls annars av Jarmo Myllys och Jiri Kutsera. Nieminen inte hade varit svensk så hade coachen Lars Bergström lovat locka bort en av de där tre. Nieminen igen. Luleå 5 mot 3. Åkerström skjuter returen. Tar den vägen. Den hamnar hos Mats Lust. Här kommer Lindmark in. 5 mot 4. Nieminen in framför mål. Så rivs en Leksandsspelare ner. Och vi får en utvisning på en Luleå-spelare. Är det Hurtig? Ja, det är nummer 26. Alltså Hurtig. Lite för våldsam i spelet framför mål. Kanske koncentrera sig på att ta smällar framför mål och försöka styra istället för att ge smällar, framförallt i ett sånt här läge när man spelar 5 mot 3 och 5 mot 4. Ja, så där såg det ut i alla fall. Leksing som ramlar mycket lätt. Inte Hurtig gjorde så mycket då. Det kan vara bra att veta det när man ser sånt här på film, att den här Grundström kan alltså visa ut Leksandsspelaren för filmning om man tycker att han faller för lätt. Han kan till och med, som en domare gjorde i en internationell turnering här nyligen, visa ut för fasthållning och för filmning. Alltså en för varje lag. Det är teoretiskt möjligt. Det är ju regeln som har kommit och den är bra att man kan visa ut för filmning. Stefan Jonsson. Vi är alltså 4 mot 4 igen. Sen får ju Leksand ett 5 mot 4 läge här. En och en halv minut. Marcus Åkerblom kliver ut. Ur utvisningsbåset. Det är klart att spelkvaliteten har blivit lidande på alla de här utvisningarna nu i mitten av den andra perioden. Ja, men man får inte göra som Lust när man åker helt ensam i egen zon. Då måste man kunna spela pucken. Man får inte tappa pucken och ge bort den när man ska bygga upp spelet i 5 mot 4. Det är alldeles för slarvigt. Vi väntar på det första Leksandsmålet. Elitseriesäsongen 94-95. Att tappar man Greg Park som gjorde 21 mål i grundserien i fjol. Och Jonas Bergqvist och Niklas Eriksson är skadade. Greg Park är alltså i NHL, men Bergqvist och Niklas Eriksson är skadade. Här bjuder Leksand på en gratis möjlighet. Så får vi en straffsituation. Efter ett nytt rapp. Ja, det är Per-Erik Eklund som missar på anfallsblå. Ger bort pucken till Modig. Så kommer helt fri och sen slår man helt enkelt för hårt. Och Modig helt fri. Det kommer ett slag. Han står ju faktiskt på klubban och det är ju tveksamt. Det där är ens utvisning. Det är faktiskt, ja, det är filmning definitivt. Ja, det är ju faktiskt så att det är tillåtet att hockey slå på klubban. Då kan man diskutera hur hårt man måste stå. Han
svingar ju klubban i alldeles för mycket, men han träffar faktiskt Moris klubba. Fast det är väldigt svårt för, ja, nej, för domaren tycker, att se. Det är ett ganska vårdslöst slag. Ja, han slår med en hand. Då ser det från en annan sida så är det alldeles för våldsamt spel. Så att, nej, det är snabbt. Det ska vara snabbt. Spelar man sådär och bevar. Mika Nieminen mot Johan Hedberg. Nieminen av Johan Hedberg. Nieminen tog det alldeles för lugnt. Ja, dåligt tempo. Han är vass med klubban, Hedberg. Den svingar han omkring sig och rensar i sin målgård även under spelet. Gammal han. Precis som säger Robin, han har för dåligt tempo. Här ska man komma med full fart och pressa målvakten. Så slutar han åka, så att han ger Hedberg en möjlighet att precis sådär stöta ut klubban. Ja, det är fräckt. Men Hedberg är fräckt. 2-0 för Luleå alltjämt. 15-28 har det gått av den andra perioden. Överläge i ytterligare 35 sekunder. Forslund jobbar bra vid sargen. Marcus Åkerblom, fint lirat. Där smäller det Jonsson. Eklund och så räddar Mylius igen. Kommer någon enda spelare att göra något enda mål på den här finske landslagsmålvakten under den här säsongen? Det är frågan. Han är som en vägg. Ja, han står rätt och släpper inga ord när returen. När returen kommer så tar han hand om puckarna. Så där ser han ut utan hjälp. Jarmo Myllys som debuterar i elitserien idag. 88 A-landskamper för Finland, 29 år gammal. Och vad som inte framgår där, alltså 4 säsonger i Nordamerika. Utan att lyckas i NHL, men i europeisk ishockey är han stor. Och han kommer att bli mycket värdefull i elitserien. Thomas Jonssons skott. Per-Erik Eklunds dragningar på returen, så är vi igång med spelet. 17 sekunder kvar av utvisningen. 2-0 för Luleå är det. Man känns av att Leksand behöver ett mål här för att komma in i matchen. För Luleå. Mycket psykologiskt tungt att bära med sig inför avslutningsperioden. Forslund. Johan Rosén. Petter Nilsson. Grundström pratar lite med Per-Erik Eklund som har haft en närgången diskussion med Johan Rosén utanför spelet. En annan Johan, nämligen Hedberg i Leksandsmålet. Tänker strippa lite här. Hans hängslen har släppt. Och lite vanskligt om byxorna börjar ramla ner. Målvakten. Ja, det ligger något i det. Cheerleaders efter amerikansk modell. Tjejer som bildar hejaklack. Inte nog med att det ska vara djursymboler, björnar och vargar och annat. I hockeyn ska det också vara cheerleaders numera. Någonting som basketen har prövat över sina matcher. I alla fall här i Luleå har det varit framgångsrikt, där basketgänget har haft goda publiksiffror. På andra ställen har det väl varit lite sämre ställt med den saken. Men här har faktiskt basketen varit en konkurrent till ishockey när det gäller publik. Så vad göra om inte
annat än att flytta hejaklacken från basketarenan till ishallen. En ny spelare nummer 21 i Luleå, Anders Burström, har fått in och skadade Johan Strömvalls plats. Bägge lagen alltså fullt taliga. Leksand letar sitt första elitseriemål för säsongen. Luleå har redan gjort två. Thomas Berglund och Johan Ström. Leksand startade bra andra perioden, men tyvärr kom den pressen utav sig med att Luleå gjorde mål. Sen har man haft lite chanser i powerplay, men spelet har inte riktigt kommit igång här efter Luleås andra mål. Farligt, Nordberg tappar pucken. 3-3. Turesson bra spelat, Åkerblom där ute, och så skjuter han och Mylis räddar. Hur tänker man som forward om man skjuter 4-5 skott i bra lägen och målvakten tar hand om pucken lätt som om det vore ingen match i världen? Helt säkert är det ju så att man blir försiktigare och försiktigare med skotten, och man behöver ha bättre och bättre lägen, och gör man inte mål i bra positioner, då överdriver man spelet. Så att har man en målvakt som fyller, som gör såna här räddningar, då kommer han se till att Leksand hela tiden krånglar till spelet. Man skjuter inte de här skotten man ska göra, utan man spelar och spelar och ofta spelar med bort chanserna då. Så att det har en psykologisk effekt. Man får alltså motståndarna att tveka helt enkelt. Sölund, Nieminen. Leksingarna jagar och jagar. Hocke håller kvar pucken i zonen. Andreas Karlsson fram i klubban. Stor Andreas Karlsson droppar ner till Jonsson. Inget fritt skottläge, men han fintar rätt bra, så skjuter han bara i pucken. Den är hos Mattias Ölund som handpassar, och det får man göra i egen zon. Det vet inte publiken. Det går ett tjus genom publiken och det är en målchans, och Hedberg räddar och han blockerar där. Ja, det var en intressant sekvens. Vi ser alltså en solklar handpassning av Mattias Ölund som blir till en målchans. Men från och med den här säsongen får man alltså handpassa i egen zon. Och så Grundström också, som höjde handen och tippa mot munnen. Men sen kommer han helt plötsligt på, ja visst, det där får man ju göra numera. Och det bedöms ju också efter var man tar pucken. Här ser vi det då. Ölund, fram med pucken. Ja, det är lite lustigt att man helt plötsligt tillåter en sån här grej. Det var liksom ingen vanlig handpassning heller i spelet. Han låg där på pucken och grävde fram den och skickade iväg den. Det var inga protester från Leksandspelarna, så de har väl haft regelgenomgång. Anders Schneider, som jag hade väntat mig lite mer av, men det är svårt att spela borta. Det är långt hemifrån för den här. Det ser bra ut i försäsongen. En duktig fiskåkare och en bra målskytt. Tyvärr har Leksand inte skakat fram så mycket målchanser. Batsha, Forslund, Berglund. Ja, det är tufft att försöka fylla ut tomrummet efter Greg Parks. Men det är det som förväntas av Andy Schneider. Låt av Lindberg. Nyinsatt Burström, avvaktande utvisning på en Leksandspelare. Burström skjuter med backhand och där kommer avlåsningen för interference. Klockan står på 19.40. Thomas Holmström, han åker in och ställer sig framför målet, framför Johan Hedberg, och det är ingen som flyttar han där framför målet. Han är beredd på att ta hur mycket stryk som helst där. Ja, Leksand får inte igång spelet riktigt. Det kom av sig. Nu åker man på en utvisning också i bara 20 sekunder kvar av andra perioden. Det är Anders Schneider som åker ut.
till Leksand nu att reda ut de här 20 sekunderna och gå in. Att vända 2-0 är ju inte helt omöjligt, men 3-0 får det inte bli nu. Leksand har haft det lite tungt. De ligger på, får checkar högt och åker på ett baklängesmål på en kontring. Och sen har Leksingen också haft 4 stycken 2-minuters utvisningar som ryckt sönder spelet. Luleå har haft 2 stycken utvisningar i den andra perioden. Kutjera spelar på närmsta stolpen. Lasse Modig. Där är det slut på den andra perioden. Och Luleå leder med 2-0 över Leksands IF. Några meddelanden från TV-huset, sen är vi strax tillbaka i Luleå.